på en halvö mellan Sävelången och Mjörn, bara en halvtimme från Göteborg, ligger Sveriges största golfanläggning. Den 1 april 1959 beslöt man sig för att bygga en niohålsbana här på Öjared. Och idag, nästan 60 år senare, har 9 hål blivit hela 63. Det finns 4 slingor att välja mellan. 3 18-hålsbanor och en niohålsbana. Min gamla tourkollega Pierre Fulke har ritat om den här gamla banan på Öjared. Och den sägs vara den mest utmanande. Vi får se om det stämmer. För nya golfare passar järnbanan bra. Niohålsslingan är öppen för alla, oavsett erfarenhet. Parkbanan är spektakulär, där första tee ligger på klubbhusets tak. Och när den invigdes var det ingen mindre än Ingmar Stenmark som slog första slaget. På den här pay-and-play-banan spelade många vackra hål med Sjön Mjörn som granne. Öjareds tredje 18-hålare, nya banan, är en öppen skogs- och parkbana. Här ligger utmaningen i de långa hålen där hög precision krävs. Ja Lars, nu är vi här på fjärde hålet på den nya banan. Vad tänker du när vi ska spela det här hålet? Ja, här för min del, det viktiga egentligen är utslaget tycker jag. Gör man ett bra utslag, det ligger 3 bunkrar fördelade här. Kan man hålla sig mellan dem så har man en bra chans att göra ett bra resultat på hålet sen. Så att placera ut en bra drive till att börja med. Efter en perfekt drive här på fjärde hålet. Nu ska vi slå in bollen mot green här, cirka 125 meter. Vad har vi för utmaningar med det här slaget? Ja, här har vi ju ett sidovattenhinder till höger om green, en bunker kort vänster. Så att gärna någon meter vänster om pinnen. Vad bra slag där Lars, men vem är det som närmast? Vem är det som börjar, som är längst från börjar putta? Ja, jag tror att jag börjar. Det är väl, du är nog lite närmare flaggan. Oh, en fin putt! Det är så lite, han öppnar upp för mig, tack! Det här för vinst av hålet. Bra Peter. Vad delar du då? Är man som jag lite missnöjd med sin runda så finns det som tur är en toppmodern 300 kvadratmeter stor golfstudio att få hjälp att förbättra sin teknik. Är man på Sveriges största golfanläggning tycker man kan passa på att stanna några dagar. Rummen på hotellet är flexibla och möjliggör boende för upp till 6 personer i varje rum. Det unika och prisbelönta klubbhuset är ritat av den berömda arkitekten Gert Wingårdh. Här finns relax och pool och dessutom en restaurang som är öppen från morgon till kväll. Årstiderna bestämmer vad som finns på menyn. Jag tycker det bästa med Öjared är variationen. Med 63 hål på en och samma anläggning kan man hålla sig aktiv i flera dagar. Eller så kliver man in i relaxavdelningen och bara slappnar av.